helgen och nu var det helgen och helgen var det en till... Hej. Till... måndag. Jag vet inte så mycket att säga. Jag ligger här och bara... kolla tv, fast nu finns inget att kolla på nu. Nu är det helgen som sagt. Ja, jag vet inte vad man ska göra helgen. Ta det lugnt tror jag. Jag har legat och fryst hela dagen. Så jag vet inte. Det är liksom... Ja, nej, jag har bara legat liksom, och kallat på tv och så. Har jag inte så mycket att göra. Har jag gjort så mycket, bara kallat på tv och sådär. Har inte så mycket planer i helgen heller. Faktiskt finns inte så mycket att göra. När man har pank och så. Så att jag blir liggare i soffan och kolla tv och filmer och mysa och så. Imorgon måste åka handla lite imorgon också. Jag tänkte jag skulle ha lite myskväll för mig själv imorgon. Men annars så tror jag inte att jag ska göra något. Nu har jag längtat till i vår nu. Mars, april, maj. Men jag vet inte alls hur det ser ut med allting än, så att det... Ja. Men. Och kvinnor. Och barn. Så tar det halsen där. Näsa helt. Så ont. Jag ser inte ont liksom. Typ i näsan. Och så är det. Jättekonstigt. Men jag börjar bli förkyld. Skål. Dricker lite cola. Jag var sugen på det. Jag ska bara gotta sig på chips. Men jag orkar inte. Jag har inte orkat gå och handla där. Jag tänkte att jag skulle gått och handla till dem. Tänkte att jag skulle bara öka till morgon. Men jag orkat. Men jag har inte orkat handla. Jag har typ ingen mjölk så. Så vet inte. Handlar jag det imorgon? Jag har fyr popcorn. Kanske jag ska göra det. Vad tycker ni? Alltså, fy fan vad tiden går fort och så. Idag är det en månad sedan det var jul. Jag tyckte det var precis nyss. Alltså, bara typ igår någonting, det var julafton. Men, ja, det går jättefort. Jag har bara längtat till att jag ska gå till 12:e. Väl 12 mars. Mars, april där. Fan också. Men det är... Ja, så blir jag 30 också i april. Fy Fabian. Ja. Men alltså jag har inte så mycket... mår egentligen planerat. Jag menar, jag vet inte ens ska jag... Hur länge jag måste vara härifrån. För att det kanske blir en hel... Ja, nej, skitsam. Så det är väl det jag får vänta på nu. Jag får väl svara i veckan, hoppas jag. Nej, nu ska jag bara fixa popcorn, tror jag. Jag är sugen på det gott. Have a nice weekend, everyone.